till julkalendern. Idag så ska ni följa med på rally i Lima som vi var på tidigare i år. Och ni som har varit vaksamma kanske har sett glimtar av det här tidigare. Yes, jag tycker vi dyker rätt in i rutan. Det gör vi. Njut av lite rally i Lima. Välkommen till Rally SM i Lima tillsammans med oss på Sjukt Kul. Och just nu här i skogarna i Lima vid specialsträcka 2. Ja, minst sagt kan man säga att det går snabbt i svängarna på rally i Lima. Okej, vad heter du för någonting? Arne Adolfsson, kommer från Värnamo i Småland. Yes. Är det någon du följer här eller är du bara här och tittar? Nej, jag är bara här och tittar. Ja. Är det något som ni brukar göra? Eller? Jag har aldrig varit uppe innan. Jag har varit på svenska, jag har varit på några uppe i Värmland och sen var jag i Finland på VM i augusti. Ja. Har du liksom följt rally länge eller är det bara nu på senare? Nej, inte så länge, sen 75. Ja, det är rätt länge. Gillar du frisören, Ron? Vad sa du? Vad gillar du hans frisyr? Alltså, så snygg. Jag blev lite svartsjuk. Jag fick ju liksom... Det är så jävla ful. Nej! Har du varit kille så har du nästan stött på honom. Pappa. Vad heter ni? Jenny och Elisabeth. Är ni här och tittar på någon speciell eller är ni bara här liksom som intresse? Men vi har åkt hit första gången för att titta. Är ni här själva eller är ni... En stor familj. Mysigt. Ja, så vi är syskon och föräldrar. Och, ja, oj, vad roligt. Ja. Är det liksom ni som har intresset eller någon annan som har... Nej, det är för att det var här vid vinterstugan, precis runt stugknuten. Så vi åkte upp 40 mil igår och 40 mil hem imorgon. Oj, vad roligt. Så det är första gången, så vi kan inte så mycket. Nej. Men det är kul att se. Ja, verkligen. Det var jättekul. Ja, tack så mycket. Ja, tack. Thank you.
Pontus och många bilar, säger jag i Rally Lima. Ja, de lät ju väldigt lika varandra, måste jag säga. Ja, kopia. Men det vill vi bara säga. God jul och vi ses imorgon. Det gör vi.